Tja! Har du också otroligt svårt att veta vad det är du ska använda för abborrefisket så här tidigt på våren? Då är vi två. Häng med i den här videon så ska jag ta med er till en person som kanske kan hjälpa oss att svara på våra gemensamma frågor. Vi syns. Det är ju så här. Jag har otroligt svårt att veta vad det är för grejer som faktiskt funkar så här tidigt på våren för vårt abborrefiske. Det finns ju en uppsjö olika grejer. Det finns ju maskar i tusen. Det finns liksom... Ja, jag vet inte fasen vad allting är. Konstiga grejer. Japanska prylar. Han, Big Famous YouTubers. De här funkar ju oftast. Man är impregnerad med vitlök. Ska man ha vitlök? Vad ska man ha egentligen? Jag fattar ingenting. Jag vet inte ens var jag ska börja någonstans. Det är supersvårt. Jag menar, vi vet ju alla om att det finns... Såna här rackare, kolla här. Ja, såna här skitfiskebobblar. Hur feta är inte de? De funkar ju alltid. Eller gör de det? Vad är det som funkar? Jag tänker så här. Jag åkte till Intertackle. De hade nämligen en demodag i Näsfabriker. Ganska nära Göteborg. Det ligger strax innan Lerum, för er som inte vet var det ligger. Där tänkte jag att de har ju hur mycket coola grejer som helst. Mycket japanska prylar. Mycket sådana här JDM-produkter som det nu så fint heter. Vad det nu är för något. Ja, men de har ju X-Zone, de har ju Mega Bass, de har massa coola grejer. Decoy, jag vet inte allt. Så jag tänkte att där borde man ju faktiskt kunna få lite hjälp av de grabbarna som var där. Och så var det också så fantastiskt coolt att Tom och grabbarna på Intertackle hade styrt upp så att om det var en ungdom mellan 8 till 12 år så fick de testa på att fiska gratis och fick plocka med sig en schysst Daiwa-kombo ut därifrån ihop med ett betespaket. Sjukt fräckt. Och för er alla ni som tänker så här, hur ska vi växa sporten, eller sporten, hur ska vi växa intresset fiske för våra ungdomar? Då tycker jag att titta på det exemplet som Intertackle gjorde här. Det är verkligen så man gör för att väcka intresset hos ungdomar. Fiska lite, få hjälp med att rigga spöet, kasta, få med sig ett betespaket hem och ett kombo. Alltså det blir inte fetare än så. Så häng med mig nu, för jag lyckas nämligen stöta ihop med ett riktigt proffs och en fantastiskt stor nörd i form av Emil Randemo. Så han kommer hjälpa oss att ta sig igenom hans tre fantastiskt bästa tips för abborrfisket tidigt på våren. Vilka beten är det som gäller, vi nördar ner och så plus, ni får lite bonus, ni får hans fantastiska tips på hur och var och när du ska fiska. Så vi glider över till Näsfabriker, nära Göteborg, ihop med Emil Randemo hos Intertackle på deras demo då. Vi drar dit! Ta en giffel här. Ska du käka giffla nu? Ja, men vad fan fisk? Ge bjud på en giffel då. Fiske och gifflar går hand i hand. Eller hur? Tjena! Vi sitter på Intertackles lilla goa. Var är vi någonstans, Emil, egentligen? Nere i Göteborg, Floda, va, Peter? Ja, Näsfabriker. Näsfabriker. Mm. De har lite mässa här, outdoor-mässa. Men Intertackles kör demo då. Så du är här och nördar oss. Vi sitter här och nördar hjärnet. För er som inte vet vem Emil är, borde ni söka upp det direkt. Mm. Helt ny. Hitta mig på YouTube och sociala medier. Mm. Sjuk nörd på abborrfiske, så jag tänkte Emil skulle faktiskt få ge oss lite tips på kanalen. Vi som sagt är ju på liksom demodag, så här finns ju allt att välja mellan. Så jag hittar faktiskt typ beten jag använder hemma. Så ett riktigt bra bete är Dark Sleeper. Det är ju inte en traditionell jig, utan det är mer som ett swimbait som du kan lätt fiska botten. Så att du ska inte twitcha eller rycka hemma, utan låta den sjunka och sen dra upp den bara med webbtag. Och den här är, när man får till tekniken så får du riktigt fina abborrar på dem. Och de liksom landar platt på annat sätt än en vanlig jig. De får inte det här droppet. Ett bete jag tycker om också är Exxons Adrenaline Bug. Den brukar jag oftast bara köra en nedskalle eller en offsetkrok. Finns att kliva liksom padden på hans och lite mer bort från Beaver Tail. Men Ned är absolut en av de tekniker jag använder mest på den. Mm. Freerigga skiten också, eller? Ja, det har jag inte hunnit. Nej. Bör ju funka. Ja, det funkar garanterat. De har inte superbra flyt i den här på det sättet. Så att det blir bättre bottenstruktur på den. Mm. Sen är det ju ett bete jag snackar alltid om, för att jag använder alltid.
Och det är Duos SP100. Och det här är ju en down då. Så den är upp 2,5 meter. Det var sjukt suspending i han. Och det är så lätt fiskat jerkbait. Mm. Så ja, den här färgen Ghost Wagasaki. Den kommer komma b-roll alldeles strax. Och ja, den här håller jag varmt i hjärtat. Jag tror jag har 5 i lådan för jag tänker aldrig åka ut utan den. Sjukt namn då, Ghost Wagasaki. Ja, det är det. Men det har en liten hole low, så man, ja, man kollar där är liksom solljuset ute så ser man bara, ah. Mm. Men man har ju blivit liksom galen. Ja, eller hur? Du var nu på vårkant, tidig vår. Nu är vi i slutet av april, början av maj nästan. Var letar du båda nu? Beroende på vart det är såklart, men har de stigit upp så kan du hitta dem ganska grönt. Mm. Våga fiska grönt och presentera beten som är precis strax ovanför botten. Liksom. Som en jika rig för att få lite mer svävande, som vi pratar free rig med. Mm. Alla de teknikerna som är mycket gräs i sjön så kan du köra liksom ett bete som lyfter upp lite så borren får betänketid. Mm. Och så där är det korta högperioder så att har hittat fisken, våga vara kvar. Det är liksom den tiden man lägger på ett spot som man tror på, det kommer generera fisk till slut. Liksom. Mm. Okay. Sen är det ju jerkbaits, funkar suspending. Det är också samma sak. Du triggar fisken och så ger du dem tid på grund av att betet hänger där. Mm. I strike zone, som det är så fint heter. Liksom. Men de två är oftast jag ser mest. Och sen traditionell jig, alltså en vanlig shad. Mm. Det är det vi har fiskat med jämt i alla tider, det har alltid funkat. Ja, eller hur? Det behöver inte vara så avancerat jämnt, men en vanlig liksom spark shad eller en... Alltså jag kör fortfarande med shad tees också. Mm. Ibland är de lite svåra när man fiskar väldigt långsamt och lätta skallar, men liksom 10 gram skallar, men shad tees det är fortfarande fire. Liksom. Grymt. Ja. Svinget, tack som fasen för tipsen. Ja. Nu har ni fått fantastiskt bra tips utav proffset, nörden, Emil Randemo, kajakfiskaren, inte tackel, JDM-nörden. Så jag tänker så här. Gör så här nu va. Klicka nu tummen upp. Prenumerera på kanalen om du inte redan gör det. Och gör du det så kanske du kan rekommendera någon annan att följa den här kanalen. Jag hade blivit superglad. Det hade hjälpt, ja, jag vet inte om det hjälper alla att få ett roligare fiske. Men det kanske hjälper någon tänker jag. Så gör så. Skicka den vidare, klicka tummen upp, kommentera om det är någonting du tycker att jag missade, Emil missade, hade han helt fel, hade jag helt fel. Så kanske vi får lite, vi hjälper varandra helt enkelt och förstå hur vi ska knäcka koden för tidigt abborrefiske. Som jag personligen tror kommer bara stegra härifrån. Det börjar bli superintressant. Jag tror att det kommer ta sig där gädda var för 10 år sedan. Jag har pratat med massa folk i branschen eller folk som håller på. De tror också det. Där gädda var för 10 år sedan, det är dit abborren kommer gå nu. Och abborren, det finns så mycket coola tekniker. Vi har bara touchat lite på ytan. Så häng med på det tåget. Jag tänker att vi kanske gör så att vi tittar lite på tekniker framöver. Vi kollar tafsar, vi kollar spön. Vi kollar lite utrustning. Vi pratar med lite mer folk. Vi går igenom vad det är en neko. Jika, allt det där, balla, tiny child. Jag ska testa det ute på vattnet. Jag tänker ta med er på det. Så vill ni hänga med på det, tummen upp, prenumerera på kanalen, sätt på den där klockan så syns vi i nästa video. Tack som fasen för att just du tittar. Ha det gött. Hej!